Okej. Ja, faktiskt. På 1, 3, 2, 1. Sådär. Tjena. Okej. Så tillbaka med survival. Mer svamp här. Jävla mycket svamp det blev. Åh, en spindel hörni. Jag kanske dör nu. Så vad gör ni grabbar? Jag letar efter dig. Ta bara en spindel. Jag sprang ut ur huset och letade massa trä, ull och mat och skit. Mm. För att jag tror att mat kommer vara någonting vi behöver. Jag tror vi sover först. Okej. Okay. Vi har ju sängen nu. Sorry. Vänta hörni, får jag kasta ett ägg på någon? Eller ska vi göra en ägg... Eller en hön? Ja. Farm kanske. Vi kanske borde spara dem. There are monsters nearby, fuck you monsters. Man kan inte sova. Vi måste belysa lite mer utanför, tror jag. Jag fixar. Ja, det kan vi göra. Hugo, du vet att den lilla kistan är matkistan, va? Oj. Oops. Boops och Eva. Oops. Jag tycker vi kan prova kanske utforska världen i det här klippet. Det tycker jag också är en plan. För nu har vi minat ganska många gånger. Ja, så att vi börjar få upp en lite stadig... Ja. Fan, vi måste käka. Kan du kanske slå på en timer på typ 12 minuter, Tobbe? Om du kan alltså. Ja, jag har min mobil här i... Nice. Krojp. Men det är nice. Så vi chillar lite med smuttgrottan. Smuttcave. Smuttcave får vara det. För den är så jävla smutt. Jävla smutt. Men jag tror du la tillbaks maten i kistan. Jag har inte rört med mat. Jag käkade mat. Men jag trodde att du la tillbaks maten när du sa du vet att maten är i lilla kistan. Jaha, nej det gjorde jag inte. Du bara sa det. Ja, jag bara... jag såg att du la in mat i fel. Jaha, ja. Men då kunde du ha flyttat på... Ah, ja. Ja, jag... Nej. Jag hade fullt upp med att göra facklor och sen skulle jag ut och så... Skulle jag själv käka och... Men den där morötterna och potatisen, de där måste vi spara så vi kan odla dem sen. Ja, tycker jag. Så att vi får inte råka äta upp dem. Okej, är ni redo att sova? Nej, jag ska bara belysa lite här utanför så inte spånar lika mycket monster på nätterna. Då kollar vi på Tobbes belysning här ute. Jävligt ful och så här, vi kan säkert göra den lite snyggare sen, men... Ja. Jag skulle vilja röja bort lite gräsen här och typ göra så att vi kan typ göra en seriös stadsmark här sen. Ja, det håller jag med om. Gräset är inte för så fint. Jag tycker vi utgår från det här huset och sen bara bygger man runt hela staden, runt hela skiten och typ... Alltså det här blir som center, alltså center. Ja, och sen så bara breder man ut och bara bygger längre och längre ut så kan man bygga så här... Kolla många ull jag hittar. Massa fina grejer. Fan, jag tänkte på en grej som vi inte har informerat tittare om, att Gustav har ju typ hoppat av kan man säga. För det är ju vissa som har kommenterat och frågat. Ja. Och vi är fortfarande väldigt bra vänner med Gustav, det är bara att han har tröttnat på att spela Minecraft. Ja. Sen, jag tror inte ens han ville ladda ner på sin dator. Nej, han har på sin skoldator. Ja, han har ju köpt en dator som han har anpluggat nu, så... Ja. Men jag tror att alltså, alla andra som har varit med i Minecraft Sweden är väl fortfarande på att vara med, liksom. Jag tror det. Det är bara att det är lite svårt att få till tillfällen nu. Jo. Fiskafält kanske dyker upp i de här klippen någon gång. Jo. Alltså för er som har följt oss länge så vet ju ni att vi startade den här kanalen för ett par år sedan nu. Jävligt länge sedan. Ja, och vid det laget när vi startade kanalen så gick vi alla i samma klass och hade mycket, mycket mer möjlighet att spela med varandra. Och nu går vi alla i gymnasiet på olika skolor och har fullt upp med andra saker. Så det är inte så lätt att få tid att spela. Det är därför, ifall någon undrar, tänkte jag bara informera om det så att folk vet. Precis. Ska vi sova nu? Jo. Ja, nu borde det funka. Oj, jävlar, jag fick mitten bingen. Fan, jag behöver en pickaxe, märkte jag när jag var ute. Vi har ju jävligt mycket iron, så vi kan göra en sån. Nice. Alltså, bara in general. Nu tycker jag att vi går ut och utforskar, för nu har vi varit här inne ganska länge. Kreppers. Vad sa du? Kreppers. Japp. Nu vill jag ut från den här svinstian. Och utforska världen. Men... Vad var det jag tänkte på? Får kolla runt här lite. Vad sa du? Vad var det jag tänkte på, men jag kommer inte ihåg vad det var. Vi snackade om att gå i samma klass och spela Minecraft i... Ja, jag vet. 7-9. Ja, jag vet. Vad var det jag tänkte? Nej. Inte på. Jag kommer kanske på smart. Men det var ju fan, typ... Kolla det här, Hugo. Det är inte varje dag man ser ett rakat får klättra i träd. Det var fan inte varje dag. Nej. Det var en syn. Mm.
Här borta tyckte jag var lite häftigt. Bakom huset. Vi kan ju typ kolla om man kan hitta någon så här cool liten minigrotta eller någonting. Just det, eller? Just det. Det var det jag tänkte på. Ska vi öppna en sån här spreadshirt-affär och sälja alltså t-shirtar med Minecraft Sweden på? Det tycker jag. Ja. Men vi får ge en riktig announcement sen om vi fixar det. Ja, det gör vi i en video och på Facebook. Vi kan låta alla kommentera vad de tycker om det. Så får vi... Ja, vad de tycker om idén. Och om ni inte vet vad spreadshirt så är det då en liksom... En webbsida eller banken. Det är en tjänst som man kan liksom göra sina egna t-shirtar och som folk kan köpa. Där ni kommer kunna köpa Minecraft Sweden t-shirtar. Ja, oh, så vill ni ha kriknart på framsidan av er kropp med fintext så ja. Då kan ni få chansen snart, eventuellt. Eller om ni vill ha en bild på mig, eller hur? Eller lilla linen. Ja. Oh. Det kommer finnas. Vi får se, vi återkommer med det. Vi måste designa dem först. Yes. Om vi hittar djur. Fan, vi skulle tagit med oss vete så hade vi kunnat locka tillbaka djur. Ja, yeah. Har vi ens något vete? Men vi har barn, mil och frön, så jag kommer tillbaka och fixar det. Det är inte så långt tillbaka. Jag tror jag gör det faktiskt. Ja. Det kommer jag ihåg någon gång när vi körde en adventure map. Och om du av någon anledning sa att väte skulle vara vete. Ja, just det. Alltså grundämnet väte. Ja. Så det var lite kul. Jag kommer inte ihåg vilken map det var dock, men jag kommer ihåg det. Mm. Jag vet inte riktigt vad med det där med t-shirtar, vad mer vi skulle ha för tryck. Kreiknart är ju ett självklart tryck. Ja. Och för er som inte vet vad Kreiknart är så borde ni kolla på vilken adventure map är det? Kikachu-berget. Kolla på alla de delarna. Det är en förbannat bra adventure map så ni kommer inte ha tråkigt. Och sen är det en historisk Minecraft Sweden-händelse i en av delarna. Jag minns inte lika. Och sen finns det en del när vi typ dansar Lillebo-dansen i typ 150 gånger speed. Och bara Lillebo, Lillebo! Ja just det kommer ju också komma en t-shirt med någon crouchar och så ska det stå Lillebo. Ja. Yeah. Eller så är det bara en bild på en diamond-spade så står det Lillebo. Ja det. Fast en sak, vi får inte ha någon Minecraft-tryck, vi måste rita allting själv. För vi äger inte rättigheterna för Minecraft. Men är inte det fritt att göra... Minecraft, om man ritar en diamond spade själv på. Jo, men det är det jag menar. Att... Men vi får inte använda den exakta Minecraft sprite. Nej. Aha. Så därför måste vi göra ändå egen art med allting. Okej, okay. Men det kan väl du nästan göra, Hugo? Du är bäst på att rita. Det kan jag fixa. Kan du rita? Kan du rita i vektorgrafik? Ja, det kan. Nice. Annars så ritar jag det, sen så ber jag Hampus. Eller han har redan erbjudit sig det, min brorsa. För han är väldigt bra i vektor. Program och sånt. Så, så gör jag det. Jag ritar upp allting och sen så gör han bara av den i vektorformat. Det blir nice. Då får vi skaffa oss ett Minecraft Sweden Paypal-konto också. Ja. Så det är sånt där vet jag att han redan erbjuder sig att han kan göra. Ja, Paypal det kan jag fixa annars. Det är ju lite svårt. Yeah. Nu är vi vete. Nice. Då letar vi upp lite djur. Jag har tre stycken exakt. Vi bygger en inhägnad först. Så att men man leder väl inte alla djur med vete, eller? Jag vet inte. Jag minns fasken inte det. Grisar är morötter, vet jag. Ja, just det. Men vi tar inte den där moroten vi har, för den är ovärderlig just nu. Vi behöver. Ja, men vi börjar med vete då. Kossor och får leder man med vete, va? Ja, vad jag vet. Fan, jag håller nästan med din idé om att vi ska elda upp alla träden, Tommy. Ja. Tänk hur jävla många träd det finns i Minecraft världen. Alltså det gör ingenting om vi eldar upp dem som är nära vår stad. Vi har ju det är så jävla jobbigt då. Vi kan göra en konstgjord skog med saplings senare. Ja, för det blir så jävla jobbigt om vi ska ha den här skogen i vägen. Och det blir jobbigt att mina ner den, tycker jag. Jo, precis. Jag bygger staket nu och gör en inhägnad. Ja. Problemet är att vi har inte någon flint, vad jag vet. Flinta. What? Aha, har vi ingen gravel då? Nej, jag vet inte. Jag tror inte vi har hittat någon gravel. Oj, vad konstigt. Vi är på med vad fan. Jag tycker om den här världen, för den har ingen gravel. Det är för jag gillar. För gravel har jag aldrig riktigt varit ett fan av. Okej, okay, jag gör någon inhägnad vid tillfället här någonstans då. Ja. Det är huset typ. Gör så. Gräver ut lite. Bygger inhägnad den. Ska vi göra kanske lite så vi ska designmässigt också.
Jag tror ändå jag kan bygga en spade så kan jag kolla om jag hittar något något gravel. Mm. Så vi kan få ut något flint. Jag funderar på att när ni kollar på det här så kommer troligtvis Diversity del 11 ligga ut. Och jag funderar på att göra så att om inte vi har börjat någon ny adventure map eller någonting emellan så kommer det bli många sådana här klipp på raken, bara så ni vet. Så då gör det inte så jättemycket om vi får inte får så mycket gjort i vissa av de här multiplayer-klippen. För det kommer komma typ 2 i veckan. Mm. Förhoppningsvis, om vi inte har något annat för oss. Nice. Bara så ni vet. All the viewers. Nu håller jag på att leta efter gravel. För alla som undrar. Jag gör en nedsänkt inhängning till djuren bara för säkerhets skull. Ja, att du gräver ner som ett litet hål på något sätt. Ja, precis. Här är gravel. Nu ska vi se om vi kan få fram något flint. Det skulle ju vara... Wow, skelettsnubbe, som Tobbe hade sagt. Som valpskott hade sagt. Som Tobbe hade sagt. Yes. Jag har faktiskt aldrig kollat på valpskott. Han är en jävligt bra youtuber. Jag såg att han och hans polare The Real var på GameX. Och typ, de fick skriva skitmycket så här, autografer och det. Det var folk som hade så här, tröjor på sig som de sökte ut. Jag tror det. Just det, GameX, det var nog när jag var i Frankrike, var det då? GameX var inte så bra i år, har jag hört. Tyvärr. Det bästa GameX var när jag, den som jag och Lille var på, när Wii U skulle precis komma ut. Just det är 2 år sedan nu va? Ja, det måste det vara. För jag och Hugo var där förra året och det var rätt kul, men det var helt okej. Okay. Fast det var inte så mycket nytt. Det var typ PS4 och Xbox One. Så jag antar att det var nytt. Men jag bryr mig inte så mycket om Xbox eller PlayStation. Hugo, på tal om det där spelet vi har fått som vi skulle spela. Tja! Det får vi nog börja med snart. Ja. Någon dag. Jag och Hugo fick ett... Det kan vi avslöja faktiskt. Kan man ju berätta för tittarna. Vi fick ett spel, ett co-op-spel. Som några developers hade gjort. Ja, som några indie-utvecklare. Och vi sa att vi hade en YouTube-kanal och skulle spela det här spelet. Men det har inte blivit av ännu. Nej. Så vi erbjöd oss i alla fall att spela den för er. Ja, och så fick vi en gratis kod av dem. Det är kanske redan folk som har börjat spela det, jag vet inte. Jag har faktiskt inte kollat upp det där spelet sen vi var på GameX förra året. Nej, det kanske har släppts redan och inte. Vi kanske fick de beta-versionen. Men jag vet fan. Jag vet inte. Annars så, jag tror inte ens jag vet vad den där lappen är med koden på, men så är helt ärlig. Om du hittar den så kanske vi klädde upp några klipp med dem i alla fall. Ja, det skulle vara kul, för det verkade vara ett jävligt bra spel, så... Jo. Då får vi köra hem hos mig, för man var tvungen att sitta i samma skärm. Ja. Det får vi kolla. Ah, ja. Lite secret behind the scenes där fick ni. Nu eldar jag upp saker. Ja, gör det. Eldar du för det här huset bara? Nej, men den står ju på en gräsplätt, så jag tror inte. Nu blir det som Tobbes första stad. Och jag kommer inte lägga till den där grisreferensen igen. Eller? Sorry guys att jag lade till den där grisreferensen igen. Alltså, jag sa att jag inte skulle göra det, men jag kunde inte motstå. Lille vet vad jag snackar om. Lille käkar grillchips för övrigt. Hörru, jag käkar också grillchips. Tobbe käkar grillchips för övrigt. Jag käkar inte grillchips. Vad är det för? Och lyssna nu. Får jag fråga en sak? Var det där alarmet? Ja. Vad var jag skulle lyssna på? Var det alarmet eller var det chipsljudet? Ja, det var alarmet. Jaha. Jag trodde att lyssna på det här så bara... Jag tror att jag. Jaha. Ja, men... Det brinner. Ja. Åh, helvete. Jävlar, det brinner. Svampar och frön. Buller och saft. Saft och buller. Vi kastade ett frö och sen avslutade vi klippet. Buller saft. Frölart. Kastade lite. Bra. Vänta, chilla. Frölart. Jävlar. Ja, hej då.